Välkommen tillbaka till skyttebloggen, där doktorn alltid ordinerar mer bly. Vapentillverkare från Östeuropa, de är både välkända och är väletablerade, såsom CZ och Tjeckien. Och sen, jag är ju nörd, så som de flesta förstår vi det här laget. Och det var lite på grund av min nördighet som jag blev rätt förvånad när jag var förbi och pratade lite med Stjärnlund Custom Rifles i Enköping. Och de slängde fram en pistol framför mig som jag aldrig ens hade hört talas om. Så det var lite stelt. Sen måste jag erkänna att jag har ju faktiskt hört tillverkarens namn, men jag har inte funderat så mycket mer på det. Tillverkarens namn, det är det kanske inte fullt så ödmjuka Grand Power. Det låter nästan lite amerikanskt om jag ska vara helt ärlig. Men även om det låter som en småjobbig tv-shop-reklam så har de sedan början av 2000-talet sakta men säkert gjort sig ett namn i skyttevärlden. Baserade i mellersta Slovakien, i en stad som jag helst inte ens ska försöka uttala, producerar de en respektabel samling av skjutvapen riktade mot myndigheter och sportskyttar. Pistolen som Stjärnlund Custom Rifles la i händerna på mig är Grand Powers relativt nya Q1. En kompakt pistol kamrad i 9-19 mm som kan ses lite som en Glock 19-utmanare och är egentligen lite mer inriktad mot USA och deras concealed carry för både privatpersoner och myndighetsfolk. Men kan givetvis användas med fördel som sportskyttepicka. Och även om namnet i sig inte är så ödmjuk så är lådan den kommer i väldigt intetsägande. Vi öppnar och ser hur det ser ut. När öppnar lådan? Väldigt enkelt. Och såklart väldigt positivt. För att du har pistolen fint inskuret i en form. Och så följer du med två magasin i metall med 15 skott. Och tre stycken grepp så att du kan ställa in storleken på greppet. Vi kör med mediumgreppet och det tycker vi passar med de allra flesta. I locket så har du ett litet förvaringsutrymme typ. Där du har manual, läskstång, du kan ha en licens. Och ja, man behöver egentligen inte så mycket mer än så. Som vi tycker att det var väldigt trevligt. När du först tar upp en Grand Power Q1 så känns den initiellt ganska plastig. Och greppet tycker jag kändes från början lite så här billig plast. Inte så här i efterhand när jag använt den ett tag, då tänker jag inte på det överhuvudtaget. Men det ligger riktigt, riktigt fint i handen och är ergonomiskt väldigt, väldigt trevlig. Grepptexturen, den är lite slät, men enligt internetets visdom så är det just för att pistolen inte ska fastna i eventuella kläder när man drar från ett concealhölster. Det är alltså inget problem som bör påverka oss. Jag tyckte att den skulle kännas som den var lite hal, eftersom, speciellt om man jämför med en Walther PDP eller en CZ Shadow, där grepptexturen är mycket väl tilltagen. Men jag tycker ändå att med handskar så sitter den väldigt, väldigt trevligt, som att jag kör med handskar. De få kontrollerna som finns på pistolen, de är ambidextrösa, det vill säga att du kan ha dem som både vänster- och högerskytt. Så som magasinspärren, faktiskt, kan du trycka på både på höger sida och vänster sida. Vanligtvis så behöver man byta sida och ha bara på en av sidorna om man köper en pistol. Men Grand Power Q1 har på båda samtidigt. Det känns som att det är lite trögt så här i början, men pistolen är helt ny så det är nog lite mer en inslitningsgrej faktiskt. Även mantelspärren finns givetvis på båda sidorna och den är väl tilltagen och faktiskt ganska snygg för den är slickad längs stommen, men den är ändå väldigt lätt att komma åt och manipulera. Vikten, den är låg, så vi kan titta lite på vågen. 697 gram, tom. Och med ett 15 skotts magasin i, med Gecko 124 grains, så ligger den på 968 gram, så precis under kilot. Med ett fullt magasin på 15 patroner, då är den väldigt välbalanserad tack vare sin korta pipa, så det, vikten är väldigt mycket i mitten. Stommen, den är i glasfiber förstärkt plast och manteln, den är stål med ett par ordentliga infräsningar. Så det ska gå att göra mantelrörelse utan att tänka på att halka runt. Manteln, den är riktigt, riktigt låg och själv tycker jag att den är lite som en CZ P10C. Och det är inte någonting negativt, för en P10C är en väldigt bra pistol faktiskt. Siktarna, de är fasta och har tre vita prickar typ. Och har god kontrast i målen och fungerar utmärkt till alla typer av skytte. Jag uppskattar att det inte är ett så brett sikte fram så att det inte täcker målet på längre avstånd.
vilket såklart gör längre skytte enklare. Allt som allt så är den riktigt trevlig. Och jag skulle gärna vilja visa lite hur den sitter ihop, för där är den lite speciell. Det som verkligen höjde mina ögonbryn när jag stod hos Shandong Custom Rifles, det var ju dess tekniska lösningar. Det var ju de som egentligen fångade mitt intresse. Mekanismen i pistolen, det är inte det klassiska Browning-systemet med tiltande pipa och kort piperkyl, utan Q1:an, den har en roterande pipa. Nu ser det där. Det ska, enligt Grand Power, ge en mjukare rekyl med mindre pipuppslag med själva avfyrningen. Samt att magasinet faktiskt hamnar ganska högt upp. Och det ska ju hjälpa till vid själva matningen. Denna lite annorlunda mekanism, den gör ju också att man plockar isär den lite annorlunda. Så först är det ju såklart patronur. Tom. Tryck av säker riktning. Att plocka isär den, det är nästan lite som en Walther PP. Och jag behöver nästan min kameramans hjälp här. Så Robin, om du hjälper till och bara vinkla upp kameran så jag kan hålla pistolen mot kroppen. Så. För jag måste ta lite stöd nämligen. Så då har du de här två små plupparna här, precis som en Glock. Så tar du bakmanteln, för ursäkta om du inte ser så mycket. Och så lyfter man den. Och så åker den fram. Sådär. Och då så har ni själva stommen. Och då ser ni att rekylfjädern sitter fast i stommen. Och det är väldigt, väldigt enkelt i själva stommen. Väldigt lätt att komma åt överallt. Och det är ju väldigt positivt, i alla fall från mitt håll. Som är att det är lätt att göra rent. Om vi tittar på manteln, det är här lite annorlunda. Eller ja, själva manteln är inte så speciell. Utan det är ju faktiskt själva pipan. Och här ser ni en liten infräsning. Det är där en kam går. Som gör att pipan roterar och följer med manteln. Så det är den där som är själva hemligheten. Och en väldigt enkel lösning. Och jag tycker det är en väldigt fascinerande mekanism som jag tror i alla fall gör skillnad. Sätt ihop den igen. Då är det också lite annorlunda faktiskt. För då har du manteln och så sätter vi pipan. Och det viktiga här, det är att pipan ska vara så långt fram det bara går. Så man får snurra lite på den och så känner man när den är framme. Typ sådär. Och för att hindra att pipan åker bak, vilket gör att man inte kan sätta fast den, så håller vi den upp och ner. Och så sätter man först in springguiden, så drar man allting bakåt och så lyfter man på manteln. Och sen uppsatt igen. Det är egentligen inte så svårt. Det är egentligen inte så svårt om man gjort det tidigare, men det absolut viktigaste är att pipan ska vara hela vägen fram. Då är det ganska enkelt. Så lite mer avancerad att plocka isär och sätta ihop än en Glock. Men det går om man vet hur man gör och har gjort det några gånger. Som du ser så är mekanismen lite annorlunda. Och sen vad det gör nu när man kan sätta ljuddämpare på allting, det får framtiden utvisa. Men jag tycker det är en väldigt intressant lösning på i ett hav där alla egentligen ser likadana ut. Om vi ska prata lite om hur det är att skjuta den. För det första, jag hade inte avfyrat den här innan vi testade den, vilket jag har gjort med det allra flesta andra vi har provat. Så jag var ganska spänd, för jag läste ganska mycket om den här innan vi åkte ut på banan. Men jag kan inte riktigt förklara den utan att gå igenom avtryckarna först. För den är speciell. Så, ja, jag måste nästan visa. Tomt. Så om vi trycker igenom här, då är det först det är ungefär en millimeter upptag. Så kommer det, så börjar det en liten creep. Sen går skottet av och så fortsätter avtryckaren bakåt. Så det är liksom ingen tydlig vägg. Och den går vid ungefär 2,6-2,7 kilo. Jag har tyvärr inte avtryckaren vågen med mig idag. Men när vi testade på banan så låg den där omkring. Så allting runt avtryckaren säger att den är dålig. Men när du skjuter den så, det är inte negativt att det är så här. Att det är först lite creep och så går skottet av och så fortsätter den bakåt. Jag vet inte varför och jag kan inte riktigt förklara det. Man måste nästan prova det för att kunna förstå. Om vi ska titta på resetten så är ju inte den riktigt lika bra. Så det är väl lite smolk i vägen, om man nu får kalla det från avtrycken i sig. Som är väldigt bra när man trycker av. Så. Då går avtryckaren fram nästan hela vägen. Vilket
kanske inte ultimat, men du känner i fingret i alla fall. Du hör inte så mycket, men du känner i fingret. Så den är tydlig, men den är lite lång. Så när man skjuter i PC till exempel så måste du verkligen släppa fram den och kan skjuta igen. Det går säkert att fixa med eftermarknadsdelar, tror jag. Och sen, det är ju en kompakt pistol, så den är väldigt lätt. Och den är väldigt kort pipa. Så att rekylen, den är oftast ganska snärtig på små lätta pistoler. Vilket är på den här också. Men kanske på grund av den här roterande pipan. Det kan vara lite placebo att jag har läst mycket om det. För att grejen med den här roterande pipan, det är ju att den ska inte tillåta så mycket pipuppslag. För en vanlig så vinklas ju pipan upp och ger faktiskt lite mer kraft uppåt. Jag tycker att den inte slog upp lika mycket som många andra kompaktpistoler. Och tack vare att pipen är så låg och sen att man kommer så högt upp på beavertailen, det är klart, det hjälper också. Men det gjorde att följdskotten går väldigt lätt att få iväg under IPC-skytte. När jag väl hade lärt mig lite hur det funkade, då gick det utmärkt att skjuta på mellan 7 och 25 meter utan problem. Och jag träffade faktiskt även på 50 meter. Det brukar inte jag göra med kompaktpistoler. Sen om det har att göra med att pistolen är väldigt bra, eller att jag blir en bättre skytt, det kan vi hålla osagt. Men jag tycker att det är ett väldigt bra betyg, från mitt håll i alla fall. Så efter slutet av dagen, när man hade skjutit rätt många skott, så stod vi i ett hav av tomhylsor och funderade gruppen emellan vad vi tyckte om den. Läser man på nätet så är det blandade känslor. Vissa säger att den är väldigt bra, vissa säger att den är dålig. Och vi är väldigt positivt överraskade av den. Det är vi verkligen, för vi visste inte vad det var innan. Och att kasta sig in i det här glockträsket, det är absolut, det är inte det enklaste. Och jag är egentligen ingen fan av compact pistoler, för jag tycker att de är lite snärtiga, jag tycker att de är lite svåra att skjuta. Men den här är en trevlig kontrast till alla andra, tycker jag. Den är ergonomiskt väldigt trevlig, den är intuitiv att sikta med, den är lätt att använda och så har den en väldigt trevlig mekanism. Sen är den ju lite unik också, det är ju också lite bonuspoäng, tycker vi. Och den ger ett bra tillskott i det här havet av glockar som finns. Är du intresserad av en pistol i polymerklassen så tycker jag definitivt att du ska titta in den här. Och speciellt om man tittar på prisbilden av den. Den är billigare än det mesta. Skulle jag ha en själv, hade min ekonomi inte mestadels gått till bränsle, till skjutbanan och ammunition, så hade jag faktiskt kanske slagit till på en, om jag ska vara ärlig. Vår kära kameraman som faktiskt precis blev godkänd i IPC, grattis till honom. Så han funderade definitivt på en sån här när det väl blir dags. Och med det så vill jag tacka Stjärnlund Custom Rifles i Enköping så ofantligt mycket för utlånet. Det är otroligt trevligt att få testa en ny pistol som inte så många andra har testat förut. Och sen såklart alla våra kära patrons. Det är ni som gör det här möjligt. Och ert bidrag, det gör att vi kan köpa lite ammunition. Och så lite soppa då och då för att åka till och från banan. Och sen såklart givetvis alla ni andra som läser, skriver och likar allting vi gör. Det är helt fantastiskt. Så ni får jättegärna fortsätta med det. Vi älskar det. Och vi kommer såklart att försöka fortsätta och göra det vi gör också. Och till nästa gång. Just det. Nästa gång så kanske vi kommer prova någonting riktigt, riktigt trevligt. Jag ska inte avslöja för mycket. Mycket mer än att 150 skott mer än kostar 1400 kronor. Så tolka det som ni vill så får vi se lite vad det kan vara för något. Tills dess så får ni aldrig glömma att doktorn alltid ordinerar medel.